Nice! Kom igen! Yeah! Wow! Regnet kom. Det var inte mycket typ att överge en vän. Lite regn så bara, nej men vi kommer om... Det där får stå för dig. 2-3 dagar. Vad ska du klättra då, Micke? Choromundo tror jag den heter, en 7+. Är den bra? Det var bra i början. Mm. Det var regnigt och så slutade vi. Mm. Pass på, vi har kommit ett klipp här snart. Dra rep. Alltså slut. Oj. Har du haft en bra resa, Björn? Bra, det var mysigt. Ja. Klättringen har gått sådär. Fick i alla fall en 7. Eller fick. Du tog den i Jag alla fall. fick slåss för det. Ja, det var lite spänt där. Ja. Hela stämningen på hela resan hängde på att jag skulle ta den där. Ja, det kan man säga. Jag var det här förut. Den Ja. här situationen har uppstått även på båda resorna. Ja. Skönt att du släppte. Ja, verkligen. Nu ska jag och Micke multipitcha. Hej! Sista dagen. Som jag har tjatat. Ja. Vilken 7 var de snackade om? Ja, det finns bara en där.
ska precis klippa ankaret. Men där... Jag är uppe, jag sitter i cowtail. Bilar. Nej, vad sjukt alltså. Jag såg ingen ankare, jag bara... I början så tänkte jag att man typ ville sitta där eller stå eller... Ja, just det. Men man är ganska bra här också. Ja, just det. Ja. Just one touch, my God, I gotta have it. You feel like magic, magic. You know you feel like magic. You know you feel like magic. You know you feel like magic, magic. Dancing the På den här änden, can't stop looking at you. om jag ska dra upp mig lite till, eller ner. Nu är vi nere på fast mark igen. Vi har dragit lite lärdomar. Vi måste skaffa en prus. Ja. Det var inte som att vi firade utan Prusik, utan vi improviserade. Vi hade grejer. Det Det, finns på film. ja, Ja. det var mycket säkert. Det är mer äventyr att ta sig ner Ja, än att ta sig upp. och det tog nästan längre tid. Men det är bara för att vi började tänka igenom allting. Det tog längre tid.